här sitter vi och dinglar med benen. Och vilka är vi då? Jo, det är Leif och det är Daniel. Mm. Mm. Idag så ska vi prata om brandförsvaret. Mm. Mm. Om man lyfter luren och slår 90 000 så kommer de på en gång. Men vilka är det då som kommer? Jo, brandmän. Stora, starka karar som inte är rädda för någonting. Stora brasor och höga höjder. Det är vardagsmat för dem. Mm. De ser verkligen stiliga ut när de står där i sina läckra uniformer och sprutar på husen. Nej men gud, så du säger, Leif, det är ju tv. Ja, jag vet, men jag är så där härligt spontan och crazy, så jag gör vad som faller mig in. Jag vet, det är du. It's really you. Mm. Och Daniel, jag undrar just hur det känns att ha en brandmansuniform på sig. A beats me. Det är säkert varmt i alla fall, för när de kommer hem, då tar de av sig kläderna och så duschar de tillsammans. Men vad säger brandchefen då? Ja, för först då gör de så att de, när de har duschat klart, så tar de sina våta handdukar och så snärtar de varandra på stjärten. Och då säger brandchefen: nu är det min tur, nu är det min tur. Åh, Daniel, åh vad jag önskar att vi hade en brandman hos oss här nu. Åh, det önskar jag med. Nej men titta där, Leif, titta! En brandman! Nej men du. Nu har jag det. Nu har jag det. Nu. Now or never, Daniel. I. Modiga brandman, brodiga modiga brandman. Vi kommer inte ner från barstolarna. Hilfe. I. Han har oss. Han har oss.